allihopa och välkomna till Nitcodes YouTube-kanal. Idag ska Mats visa hur man gör en enkel import av Excel-filer till iScala genom Service Connect. Enjoy! Hej! Idag tänkte vi visa hur man gör en enkel import via Excel till iScala och Service Connect. Så det vi kommer se här nu är en väldigt enkel Excel-lista med artikelnummer, beskrivning och pris. För att läsa in den här så behöver vi öppna iScalas administrationskonsol så att vi kommer till extern kommunikation, arbetsflöden. Vi skapar ett nytt paket. Artikel. Nu skapar vi upp ett nytt flöde i den här mappen. Och för att vi ska kunna läsa in en Excel-fil så behöver vi först skapa ett schema för den. Vi väljer vår Excel-fil. Artikelimport till iScala. Öppna den. Skapa schema. Och då har Scala föreslagit artikelimport till iScala. Välj och konfigurera omvandlingsplugin. Excel till XML. Välj default. Växla över till text. Ta bort det där. Filerna. Och sen byter vi ut namndeklarationer här i. Validera. Assign, kopplar det till startnoden. Sen hämtar vi upp en manager. Managern är den som kommer utföra arbetet att lägga in den här artikeln i Scala. Och i det här fallet så behöver vi stock item in. Kontrollera att användaren finns upplagd i Scala. OK. Apply. Sen behöver vi en konvertering för att översätta Excel-filen till Scala-formatet. Bind ihop allting. Nu ser vi att Scala har själv föreslagit vilka scheman vi ska använda här. Vi väljer nu att editera. Spara processen. Artikelimport via Excel i det här fallet. Spara. På vänster sida kommer vi nu se Excel-filens struktur. På den högra sidan kommer vi se vad Scala kan ta emot för att importera. Så vi drar streck från stockcode till stockcode. Description, beskrivning till beskrivning 1. Pris till pris. I det här exemplet så gör vi inte mer än så här. För det här är minsta, enklaste och möjligaste importen utav en artikel till Scala. Vi kommer inte bygga in någon felhantering eller någonting. Min port. Välj apply. När vi har byggt det här grunden
så måste vi välja vilket företag vi ska läsa in informationen till. I det här fallet kan vi välja ett fast bolag. Och vilket bokföringsår är också viktigt så att Skala vet i vilket år och företag vi ska logga in i. Välj baserat på aktuellt datum. Spara. Nu har vi gjort grunderna för att kunna importera. Men för att kunna hämta filen så måste vi lägga upp en in-kanal. Så vi går ner till kommunikationer, servern, kanaler, inmatningskanal. Lägg till. Sälj. Typet av avlyssnare, fil, bocka ur högbelastad kanal om ni sitter med en 3.0, välj konfigurera, avsändarnamn, generic sender, skala, meddelandetyp, scrollar vi ner till artikel, stock item och i det här fallet en process. Ange sökväg till katalogen där vi kommer plocka upp filen. Här har vi förberett artikelimport, Excelimport. Välj filändelse, XLS. Konvertering, Excel till XML. Konfigurera nu den här på samma sätt som vi gjorde tidigare när vi skapade schemat. OK för att spara. Nu har vi en inkanal som kan hämta upp Excel-arket. Vi har ett flöde som kan importera filen. Men för att Service Connect ska veta vart den ska någonstans så behöver vi gå till meddelanden och lägga till en ny begäran. Vi väljer sändarnamn och det sätter vi på kanalen, generic sender. Och det skulle vara skala som subnamn. Meddelandetyp var artikel. Och det var en process. Välj vilket flöde vi ska arbeta emot. Och ur alla förutom processer. Här i vår lista har vi artikelimporten. Klicka OK. OK. Ta nu vår Excel-fil. Copy. Lägg i Excel-importsmappen. Nu har Skala plockat upp filen. Vi kan gå till dokumentspårning. Alla aktiviteter. Senaste timmen. Här kan vi se att Skala har plockat upp Excel-filen. Den har gått till flödet artikelimport via Excel. Den har gått igenom vår konvertering och skapat upp en artikel in. Så nu kan vi ju då kontrollera att den här artikeln finns inne i Skala. Så vi öppnar Skala, går till registrera artiklar, skriver in vårt artikelnummer och här har vi nu en inläst artikel. Vi kan också se att priset är 10,30. Här var minsta möjliga man behöver göra för att få in en artikel via Excel, eller från Excel till via Service Connect. Nästa lektion så kommer vi visa hur vi bygger ut med felhantering och hur vi hanterar
när det finns flera artiklar i Excel-filen. Missa inte alltså nästa film som kommer att vara del 2 kring import av Excel-filer till iScala. Då blir det lite mer avancerat. Om ni som tittar har förslag eller önskemål på filmer från oss, mejla gärna dessa till jessica@newtocode.se. Prenumerera gärna till oss här på YouTube och följ oss gärna på Facebook och Instagram. Länkarna finns här nedan. Tack så mycket! Hej då!